Varmt välkomna hit till Futurions seminarium Delat land, delad framtid. Jag heter Per Lagerström, jobbar på Futurion och ska leda samtalet här på morgonen. För oss som Futurion, vi är en tankesmedja som tittar på framtidens arbetsliv. Vad vi behöver lära oss, vilka kompetenser vi behöver, hur vi ska kunna hantera den snabba förändring som råder på arbetsmarknaden. Och därför är det också viktigt att titta på folks attityd till framtiden, till de förändringar vi ser. Och det har vi gjort i den här rapporten som vi presenterar idag, som heter Delat land, delad framtid, om attityder till arbetsmarknaden idag och imorgon. Vi ska ha ett panelsamtal här om en liten stund, men först ska jag ge ord och bild till min chef och Futurions vd, Ann-Therese Enarsson, som ska presentera rapporten. Ja, det är bra. Är det rätt nu? Ja, jag tror det. Ja, bra, bra. Varsågod, en applåd till Ann-Therese. Tack. Tack. Ja, tack för det. Varsågod. Jo, men det är precis som vi säger, att svenska folkets syn på förändringar på arbetsmarknaden är faktiskt viktigt att ha koll på och följa. Vi samverkar ju sedan några år tillbaka med SOM-institutet vid Göteborgs universitet som följer nogsamt svenskarnas värderingar på en rad områden. Och vi tittar särskilt då förstås på arbetsmarknaden, som vi sa. Och de har ju i sin, jag ska säga att det står ju mer om det i rapporten, men de frågar ungefär 24 000 svenskar årligen. Och när det gäller just den här frågebulken som handlar om arbetsmarknaden, så är ungefär 1700 människor som har ingått i undersökningen. Vi tittar på hur det skiljer sig åt, synen på framtidens jobb mellan stad och landsbygd, som sagt, mellan kvinnor och män. Men också hur det påverkar och hur de tror att det påverkar den oro och stress man känner inför framtidens arbetsliv. Det är det framför allt. Precis som Per inledningsvis berättade, så står vi inför, vi är i en stark teknikutveckling just nu, där teknik, demografi men också värderingar formar och påverkar vårt samhälle och därmed också vårt arbetsliv och dess förutsättningar för givetvis. Och en del skulle säga till och med att vi befinner oss i den fjärde industriella revolutionen. Och det är ju bra att vi kommer ihåg att det är den fjärde. Vi har gått igenom flera teknikskiften genom tiderna, och det är bra att vi minns det, för varje teknikskifte har också ställt hela nya krav på kompetens och färdigheter. Och det gäller ju för oss även nu att kunna växa med våra jobb, och kompetensutvecklingen blir ju vad vi brukar kalla för oljan i den nya ekonomin. För precis som vi minns då, både ångmaskiner och elektriciteten har ju förändrat vårt sätt att jobba och hur vi organiserade vårt sätt att arbeta på. Och automatisering och digitaliseringen gör ju det med förstås. Men samtidigt så står vi ju inför ganska stora demografiska förändringar. Vi har ju stora pensionsavgångar som påverkar, och vi har ett inflöde av arbetskraft med ganska svag förankring på den svenska arbetsmarknaden. Och då har vi ställt en fråga om hur folk känner inför den här förändringen som nu sker. Hur känner vi inför den? Och kan man, tycker man och uppfattar man att de här förändringarna som sker på arbetsplatsen faktiskt leder till förbättringar? Och då kan man väl säga att det tycker man inte. Man tycker inte att det blir så mycket bättre. Och tittar vi nog mer nogsamt på vilka som tycker det här, så är det så här att det, jag skulle säga att de som är mest negativa, jag ska se om jag kan ringa in dem. Där. Jag börjar med boendeområde. Det är ganska så att de som är mest negativa, kan jag säga, att det är de som är mellan 50 till 64 år. Det ser ni, en stapel som sticker iväg där uppe. Och det är kanske de som har varit längst på arbetsmarknaden och kanske varit med om ett och annat. Men vi ser också en ganska stapel som sticker iväg när det gäller just var man bor någonstans. Man ser en ganska tydlig skillnad om man bor i en större stad eller om man bor på ren landsbygd. Det är diskrepansen avsevärd. Och en annan rackare som sticker iväg, det är nämligen om vi tittar och fördelar det på facktillhörighet. Det vill säga, där står det LO, TCO eller SACO. Och längst ner så står det SACO, och de sticker iväg. De gillar inte, och de ser inte att förändringarna på arbetsplatserna leder till någon förbättring överhuvudtaget.
Här har vi inte djupat särskilt, men jag kan väl bara få, det kanske finns någon här företrädare från Saco i lokalen som kan kommentera denna utveckling. Men man kan ju filosofera lite grann kring det och tänka att här är många som har investerat mycket i långa utbildningar, akademiskt tunga utbildningar. Och det är ju just den här gruppen nu som digitaliseras och automatiseras i allt högre grad. Det är ju de medicinska diagnoserna, det är de finansiella analyserna med, och revision med mera som nu vi ser genomgår denna transformation. Så att det är klart att när mina yrken så att säga förändras i så hög hastighet som de gör just nu, så kanske man vill behålla sin position. Man har mycket att förlora. Det här med att växa med sina jobb ändå är vi tur som var väldigt överens om i Sverige. Hela 79% är ändå varse om och håller med om att kompetensutvecklingen är alldeles nödvändigt för att konkurrera om jobben på framtidens arbetsmarknad. Det är ju jättebra. Så kanske någon här inne också har sett de andra undersökningar som visar att trots det så är det bara 4 av 10 som ändå genomför sin kompetensutveckling. Men det ena, det kan vi spara till paneldiskussionen. Det som är intressant att följa, det är ändå attityderna generellt till teknik och teknikutveckling på arbetsmarknaden. Och när SOM-institutet runt 2000 ställde den här frågan till svenska folket, då var vi ju mest inne i IT-bubblan, den euforiska känslan vi hade att allt var precis möjligt. Och då var nästan hälften av svenskarna väldigt positiva till den tekniska utvecklingen på arbetsmarknaden. Man hade stark tilltro att tekniken skulle skapa många nya jobb. Idag när vi ställer samma fråga så ser vi ändå att man har blivit lite mer nyanserad. Idag har det backat ungefär 40% av svenska folket som tycker att tekniken skapar ändå många nya jobb. Så IT-bubblan har väl lagt sig lite. Vi är ju ändå och rankas ju ändå som ett av de mest innovativa land i världen som producerar faktiskt flest unicorns per utanför San Francisco. De kanske har läst om det. Och vi är ju över generellt sett kända för att vara så kallade early adopters, väldigt nyfikna och ta till oss teknik snabbt. Men vi ser ändå en någorlunda skillnad här när det gäller inställningen till teknik och dess möjlighet till jobbskapare. Och här ser ni skillnaden från 2016 till 2017 och skillnaden mellan kvinnor och män, där män då är den gråa bubblan och kvinnor den gröna. 46% av männen håller med om påståendet jämfört med 35% av kvinnorna. Och jag ser ju att de här bubblorna, det blir lite så här Hans Rosling på det här, men det är alltså bubblor som rör sig ändå åt ett positivt håll, känns det som. Och det känns som att vi kommer förhoppningsvis den gröna bubblan med kvinnor att komma i, liksom, lägga sig som en solförmörkelse över männens mycket mer positiva tilltro till teknik som jobbskapare. Just det. Ja, jag tror jag stannar där. Men jag skulle bara säga det, att varför det är viktigt att det blir en solförmörkelse, det är just det att vi måste hänga ihop och det är viktigt att vi har en väldigt positiv framtidstro tillsammans och att det är jämnt mellan könen. Vi ska spara det till paneldebatten sen, men det är därför jag tycker att det är viktigt att, det, så att, säga, att vi följer den här frågan så att det blir samma förutsättningar. Men någonting annat som jag skulle vilja kommentera innan paneldebatten, det är ju ändå den oro som vi också fångar i den här mätningen. Vi fångar en oro över den tilltagande stressen och för framtidens arbetsvillkor.
Tittar vi då, när som institutet ställer en samhällsorosfråga, det vill säga en orosfråga huruvida det är farligt för samhället, inte för mig själv utan ett hot mot hela samhället, då hamnar ökad stress i arbetslivet ungefär i mitten i det här klustret, som toppas av förändringar i jordens klimat, och längst nederst har vi ekonomisk kris. Däremellan står vi. Men det som ändå är förbluffande, tycker vi, i den här mätningen, det är just det här gapet som vi ser. 47% av kvinnorna är mycket oroade för ökad stress i arbetslivet. Och det är en ökning från i fjol. Och en ganska stark ökning. Medan männens stress från i fjol och tidigare år har faktiskt minskat. Så här ser vi ingen annalkande solförmörkelse. Här ser vi faktiskt klyftor som glider isär. Och vi ser ett tydligt mönster att det börjar skapas en tudelad arbetsmarknad. Den ena halvans stress minskar och den andra halvans oro ökar. Mm. Och det gäller också när vi tittar på de osäkra arbetsvillkoren och oron över dem. Då är förstås där också då kvinnorna mer oroliga än män. 64% av kvinnor är mycket eller ganska oroade jämfört med 49% av männen. Och även här ser vi en ökning, men inte i så stora drag som när det gäller stressen. Och det här har förstås många förklaringar. Många av er känner till dem. Det här med generellt sämre, kvinnor har generellt sämre arbetsvillkor på arbetsmarknaden och därmed också oftare drabbad av stressrelaterad sjukdom. Kan bara, eftersom jag lyfte den fackliga tillhörigheten en tidigare fråga, så vill jag visa att de som är mest oroade över framtids, som äger mest framtidsstress, är LO-medlemmarna. TCO och Saco kommer strax efter. Mm. Det här var en mycket snabb dragning av de siffror som vi har valt att lyfta fram i rapporten, som vi nu ska diskutera. Mm. Bra. Mm. Tack, Ann-Therese. Och då sammanfattningsvis med alla de här siffrorna, vad är liksom den viktigaste slutsatsen, tycker du, att dra av det här? Nej, men jag tycker att det har ju sina förklaringar i den liksom transformation som arbetslivet befinner sig i just nu. Där vi går, själva förutsättningarna för arbetets organisering förändras. Jag brukar prata om att vi går från pyramider till plattformar, rent hur vi väljer att organisera arbetet. Vi går liksom från linje till kluster när det gäller liksom hur vi arbetar i själva arbetssättet. Cheferna ska numera leda liksom genom tillit snarare än kontroll. Och kontroll har ju varit grunden för hela industrisamhällets sätt att leda och organisera arbetet. Så det är mycket som förändras just nu, så det är inte så konstigt. Och våra affärsmodeller sätts under press, de omdanas. Och branscher liksom stöps om en del med en ganska halsbrytande hastighet. Så det är klart att det är det som händer i vårt arbetsliv. Och samtidigt så tittar vi på oss själva i det här, så ser vi att 7 av 10 tjänstemän har ju omorganiserats de senaste 12 månaderna. Liksom i den här omdaningen på arbetsmarknaden, man försöker hitta det mest optimala sättet att arbeta och möta framtidens utmaningar. Så där står vi och blir omorganiserade liksom, nästan årligen, de flesta av oss. Och jag menar, vi har jobbat... Svenska tjänstemän jobbar 1,5 miljon övertimmar varje vecka. Och vi jobbar regelbundet, de flesta av oss tjänstemän, regelbundet på fritid och ledigheter. Så press och stress. Ja, men mitt i det här så står ju liksom vi så där. Det händer massa saker runt omkring oss, och vi ska liksom, här står vi mitt i det här och bara ska liksom leverera och parera. Så att vi, om man sätter det i någon slags kontext, så kan man ju förstås då undra, vems digitalisering är det här? Ja, och vad är svaret på det då? Vems digitalisering är det och vems borde det vara? Och hur ska det här funka framåt? Ja, men för första så ser vi ju att den här
positivismen har ju länge varit förbehållet männen för att de har jobbat med teknik. De som har skapat tekniken, och det har varit teknik som har varit för dem också förstås, självklart. Så det är väl det att jag skulle se att, och med bakgrund att vi befinner oss just på fredag i kvinnodagen, och det är väl inte så konstigt att jag då kanske säger att vi behöver faktiskt en mer feministisk digitalisering. Feministisk digitalisering? Ja. Okej, vad är det? Jag kände det. Applåder i lokalen, men vi undrar fortfarande vad det innebär. Nej, men jag tycker att digitaliseringen måste prioriteras. Det här är ju ingenting nytt, men vi måste faktiskt slå näven i bordet här. De måste prioriteras i de delar som är kvinnodominerade arbetsplatser. Och det är framförallt på offentlig sektor, där det går för långsamt, helt enkelt. Det är inte okej. Och det handlar om att vi måste involvera kvinnor allt i större utsträckning i innovationsarbetet, helt enkelt, i utvecklandet av den nya tekniken. Visste ni att ungefär 70% av all dokumentation som görs idag inom vården är dubbeldokumentation? Ja. Det är liksom, jag tror ju. Och det blev vi av med en feministisk digitalisering. Ja, men jag tror det, för jag vet att jag tror faktiskt det. Att en del, det är inte hela lösningen, absolut inte, jag tillstår inte det, utan men jag tror att de som arbetar och har koll på grejen, som gör det här varje dag, man vet ganska precis faktiskt vad som behöver fixas till. Man bär på lösningen alldeles så själv. Mm. Och man bara kliver, här skulle jag vilja, vi behöver liksom involvera kvinnor i utveckling och innovationsarbetet, för de kan och de vet. Bra, tack för det. Vi bjuder upp två kommentatorer till den här rapporten. Var du den ena börjar med? Och slå sönder något. Slå sönder. Anja hade ju tänkt ge dig första ordet. Vi får se om ljudet är med oss, det är det va? Hallå? Ja, bra. Vi ska välkomna upp Gabriel Wikström, före detta folkhälso-, sjukvårds- och idrottsminister. Varmt välkommen hit. Han är också värd en applåd. Och det är även Ann Bergman, professor i arbetsvetenskap vid Karlstads universitet. Precis. Och Ann, du är inte bara professor vid Karlstads, du är också känd från den här rapporten. Du är intervjuad på slutet av den, där du har fått redan här kommentera. Om vi börjar i, som ni ser när ni bläddrar igenom rapporten, dina kommentarer. Vad är dina övergripande kommentarer, både till rapporten när du läste den och till Ann-Therese slutsatser? Rapporten är ju väldigt bra, tänker jag, för att den tar upp på ett enkelt sätt angelägenheter i det svenska samhället kopplat till samhället i stort, men också till arbetslivsfrågor som jag är intresserad av. Och det tycker jag är så intressant när man sätter saker i ett större sammanhang. Man kan jämföra vad man mest orolig för och vad man viktar liksom mitt område i det här fallet och arbetsliv mot andra angelägenheter och fenomen i samhället. Det tycker jag är bra. Den är lättbegriplig. Det är deskriptiv statistik. Som forskare blir jag alltid intresserad. Okej, om man då gör en korstabell för ålder och utbildning och kön och sånt där. Men det här ser man liksom så här samhällstendenser. Och det tycker jag, ibland inom forskarvärlden så gör vi för lite av det. Vi har väldigt avancerade statistiska modeller som man blir utbränd bara av att läsa dem. Och det här att arbetsmarknadsoron hamnar någonstans där i mitten av tabellen. Vad är din reflektion av det? Hur får det dig att känna? Var det inte viktigare eller är det bra att det inte... Och de där tre i toppen, hur relaterar de det med klimatet och terrorn och så? Hur ska man se på det? Det här med klimat och terror, de är på något vis lite mer demokratiska än alltså de förefaller... Nu, ni som har sett bilder från katastrofområden vet jag att inte ens liksom naturkatastrofer är rättvisa, utan att det i högre utsträckning drabbar redan sårbara grupper som bor i taskiga hus och så vidare. Men alltså, de är ändå... De drabbar alla. De drabbar alla i högre utsträckning. Arbetsvillkor, taskiga arbetsvillkor och dålig arbetsmiljö, det är inte lika jämnt fördelat i arbetslivet. Så att jag tänker, och det vet ju, nu ser Annika sitta här som har forskat kring arbetsmiljöfrågor väldigt, väldigt länge, att vi har ju med den drucknes envishet tjatat om det här, att det är någonting väldigt problematiskt kring de förutsättningar
delar av arbetskraften har i sitt arbetsliv, och då i synnerhet kvinnor. Och det är ju förutsättningarna som på något vis skapar vad man kan göra, vad man inte kan göra och hur man mår. Så att jag tror att det här är en väldigt rättvisande bild av hur det ser ut. Och den här stora skillnaden mellan män och kvinnor, vad är din ingång på det? Varför är det så? Då kan man säga så här, då kanske det är väldigt stora skillnader mellan kvinnor som ens arbetsvillkor. Alltså nu kan man ju då hänföra det här till liksom strukturella organisatoriska förklaringar, för att det var en väldigt bra översikt som gjordes för Arbetsmiljöverket, jag tror den kom ut 2016 eller något sånt där. Och där så konstaterar man att de män som arbetar i kvinnodominerade branscher och yrken, de blir också sjuka. Så att det liksom, det är inom de områdena som det är det som är problemet, och inte att kvinnor är klena. Nej. Så. Bra att vi fick det sagt. Gabriel Wikström, vi bjöd ju in dig i egenskap av dina erfarenheter från folkhälsopolitik och se hela landet och sådär. Och när vi pratade innan så var din spontana reflektion var något som du har jobbat mycket med nu, nämligen Socialdemokraternas valanalys. Och vad ser du för kopplingar där? Vad har ni sett i den analysen av hur det gick i valet jämfört med den här studien? Nej, men jag tror och jag tycker att det som är bäst med den här rapporten, det är att man tar fokus just på att det finns stora klyftor på det här området liksom i samhället i stort. Det som var min spontana reflektion var just när man pratade om klyftan stad och land. Och rapporten konstaterar ju själv att ja, men när man skrapar på ytan så handlar det här väldigt mycket om klass i grund och botten. Och det är exakt samma tendenser som vi ser inom politiken. Att ökad polarisering. Vi hade ett valresultat där det blev ganska stora skillnader mellan hur man röstade utanför storstäderna respektive i storstäderna. Man röstar som man mår, sa du när vi pratade innan. Det tyckte jag lät intressant. Ja, och egentligen så röstar man väl, även om många statsvetare säger att vi lämnar klassröstningen, så är klass väldigt betydelsefullt för hur man röstar, och det är väldigt betydelsefullt för hur man mår. Vi vet ju att kanske den största hälsoutmaningen i Sverige idag, liksom i stora delar av övriga världen, det är just de stora hälsoskillnaderna. Det skiljer upp till 5 år i förväntad medellivslängd beroende på vilken klass man har helt enkelt. Mm. Och då den här frågan som vi ställer både i det här seminariet och i rapportrubriken är delat land, delad framtid, frågetecken. Ja. Hur ska en politik som får det här att hålla ihop och komma närmare, hur ska en sån se ut? Vad är liksom de viktigaste nycklarna där, oavsett regering, oavsett vem som leder landet? Vad ser du som har den där erfarenheten? Ja, det är väl två delar, och de är särskilt relevanta för den här rapporten. Det ena är ju de ekonomiska villkoren, alltså hur är arbetslivet organiserat, vad har man för typ av jobb, vad har man för möjligheter att utöva inflytande både över liksom sin arbetsplats i stort och sitt eget arbete. Och där, det är ju det som är förklaringen, tror jag, väldigt mycket till de skillnader vi ser här, där LO-arbetare, speciellt kvinnor i LO-yrken, har väldigt små möjligheter att påverka både sitt eget arbete och arbetsplatsen, medan Saco-männen har mycket, mycket större möjligheter. Och bara en liksom, reflektion, varför är Saco-medlemmar och särskilt äldre så upprörda över organisering, eller liksom när man organiserar dem? Jo, förmodligen för att man är van vid att bestämma, man är van vid att inflytande, helt plötsligt är något som uppifrån säger att nu ska vi göra på ett helt annat sätt. Så att det är liksom en förlorad status lite grann, tror jag, som ligger bakom de här svaren. Mm. Det andra området, det är ju jämställdhetsområdet. Väldigt tydligt också i den här rapporten. Och där så skulle jag vilja säga att jag ifrågasätter inte forskningen. Det är klart att det är liksom hur man organiserat arbete, som jag nyss var inne på. Men familjepolitiken blir ju också oerhört viktigt. Alltså kvinnor utför den största delen av det oavlönade hemarbetet. Vi ser att jämställdhetsklyftan börjar glida isär, speciellt när man skaffar det första barnet. Och många kvinnor halkar därmed också efter löneutveckling och allt där. Och det kan vi. Men det är här som politiken verkligen kan spela roll. Mm. Andreas i kommentarerna här pratade om en feministisk digitalisering. Gillar du den tanken?
Och vad innebär den för dig? Vad läser du in i det? Jo, men såklart, om den är att man på något vis ifrågasätter på det sätt som teknikutveckling har drivits, att man vill ha in en annan blick. Jag menar, teknik, tänker jag, det är ju lösning på problem som någon har sett, eller fenomen, eller ja, sen kan det vara upptäckter, men någonstans tänker jag att verktyg för att lösa verktyg saker. För någonting, och då tänker jag att har man makt över att definiera vad som ska lösas och vilka problem man ser, det formar ju liksom teknikutveckling. Och där tänker jag att i den mån andra blickar kommer in och både definierar vad som är problem och hur man ska kunna lösa det, då tycker jag att en feministisk teknikutveckling, eller man ska säga, är viktig. Men det jag tycker är lite lurigt också, här får man, och jag, nu är jag ju feminist, så att det handlar inte om det, men idag har det här med allting ska, vi ska göra liksom en feministisk allting, och ibland blir det som en etikett att vi ska ha en feministisk politik och alla. Det snöar i Stockholm idag. Ja, jag tänkte jag ska inte ta det. Nej, men jag gjorde det. Ja, vi värmlänningar vet ju hur man hanterar snö, fast jag är från Hälsingland då, så att vi vet det också. Nej, men i alla fulla fall så tänker jag att det får inte bara bli någonting man klistrar på, utan att man faktiskt på allvar också arbeta med det från grunden. Och som du var inne på, det är ju inte bara kanske en feministisk teknikutveckling, utan det kan också vara en klassmedveten teknikutveckling där man också liksom tar hänsyn till att det finns faktiskt olika sociala kategorier eller samhällsklasser. Vad säger du om det, Ann-Therese? Klassperspektivet i det här, eller Anns resonemang kring etiketter och så. Ja, jo, nej, men det är lätt att det kan bli så, men vad jag menar var bara att kvinnor måste släppas in, och vi måste också ta platsen i innovationsarbete, för jag tror att vi sitter på lösningarna själva. Och innovationsarbete är kul. Och är det någonting faktiskt jag känner mig som småbarnsförälder också väldigt bra på, det är problemlösning. Ja. Varje dag, varje sekund så parerar jag det. Agilt och iterativt. Och jag tycker jag besitter de flesta de kompetenserna. Prototypiskt och allt vad det är när man ska med sig barn. Sorry, det var väldigt Nej, men visst. När vi pratade innan, Gabriel, om just den här teknik grejen så kom ju du raskt in på, vilket är bra i den roll som du har och haft, men vad ska vi använda teknikvinningen till? Du började prata arbetstidsförkortning. Ja, men ja, precis, utifrån också att vi ser skillnad mellan kvinnor och män. Men arbetstidsförkortning, det har ju varit tabu att prata om i partipolitiken, skulle jag vilja säga, de senaste 30 åren. För att det, så tror jag att den kvarlever från 90-talskrisen. Man tycker inte att man har haft råd med arbetstidsförkortning. Och sen har det smygit in ett huvudargument, och det är att det där ska skötas av arbetsmarknadens parter. Men idag har vi ju facit av den inställningen, och det är att männen har tillskansat sig arbetstidsförkortning i stor utsträckning genom avtalen. Ja, vi ser bara liksom inom industrin, där man avtalsvägen har lyckats få ner sin arbetstid kontinuerligt under ganska många år. Det här har inte skett inom kvinnodominerade branscher, särskilt inom offentlig sektor på samma sätt, utan där har arbetstidsförkortningen blivit privatiserad i form av kvinnor har fått gått ner i arbetstid och betalat detta själva med sämre löneutveckling och sämre pension. Och det är resultatet, som sagt, skulle jag vilja säga, av att politiken har abdikerat. Nu får vi ytterligare med automatisering och så vidare möjlighet att fundera på, men vad ska vi då göra med den tiden som blir över? Och jag skulle vilja slå ett slag för att politiken måste återigen prata om arbetstidsförkortning, för det är enda sättet för att göra detta rättvist och göra detta jämlikt. Och jag tror dessutom att det är något som efterfrågas i allt större utsträckning av svenska löntagare. Jag tror ju då att det är precis som du säger, att det finns ett tillfälle nu. Vi omdanar och omstöper vår arbetsmarknad just nu, och den som sköter arbetsmarknaden bäst är arbetsmarknadens parter. Så att jag tror faktiskt att självklart så får man hjälpas åt. Men här finns det både möjlighet och ett tillfälle att ta nya tag. Ann, har du något perspektiv på det här med arbetstidsförkortning? Jag tycker också att det är otroligt intressant. Och när man tittar på, om man tänker förutsägelser kring arbetslivet och gårdagens förutsägelser om dagens arbetsliv, så handlade de i väldigt hög utsträckning om att vi skulle ha
att vi skulle få för mycket fritid. Man var ju otroligt överens om där forskare allting, att det, alltså, the end of work och vad hela fridens namn ska vi ägna oss åt när vi liksom inte kan arbeta, det 30 timmars arbetsvecka och 3 månaders semester och såna här saker. Oh. Och så ser man liksom en intensifiering. Så det här är ju någonting, det är någonting väldigt lurigt med det. Och speciellt tänker jag det här med arbetstidsförkortning, och samtidigt då har vi digitaliseringen som möjliggör det här att arbetet, men även privatlivet då, kan följa en på alla möjliga och omöjliga ställen. Så att här tror jag att det är en stor utmaning. Mm. Och om jag får tillägga så tänker jag också att när man pratar om teknikutveckling så pratar man ofta om att antingen så försvinner jobb eller så tillkommer de. Du var inne på det lite, Ann-Therese, så att det kan ju också vara så att om man tänker sig att yrke är en uppgiftsbunt med massa saker, det här bunten är mitt yrke, men digitalisering nu exempelvis kan ju ta bort vissa delar. Så att jag tänker, ibland kanske man också kan prata om att hur yrken på något vis modifieras. Och där tänker jag, det är intressant i relation till arbetstidsförkortning, att det inte bara försvinner, tillkommer, utan att yrken i sig på allvar kan förändras och saker och ting tillkommer eller försvinner som kan bidra till att möjliggöra det här. Gabriel och sen Ann-Therese. Ja, och jag menar, ska man just gå in på digitalisering i det sammanhanget, så har vi ju sett, och tycker också det är intressant i rapporten, att man visar på den här olika inställningar mellan män och kvinnor till digitalisering. Och, men det är ju inte så att kvinnodominerade yrken, speciellt inom offentlig sektor, har varit fredade från digitalisering, utan det har ju också skett i väldigt, väldigt stor utsträckning. Och du nämnde tidigare hälso- och sjukvården. Där brukar man säga att ja, men vi måste digitalisera hälso- och sjukvården. Och mitt svar som minister var att ja, men den är digitaliserad. Vi har haft digitala journaler i det här landet sedan början av 80-talet. Problemet är bara att när de där digitala journalerna ska skickas mellan olika vårdinrättningar, så ska de skrivas ut, faxas för att sen skannas in för att på nytt bli digitaliserade. Såklart. Det är det som är problemet. Det var den här 70-procentiga dubbeldokumentationen. Exakt, det är så det ser ut i praktiken. Mm. Det vill säga hur vi använder och drar nytta eller inte drar nytta, ja, av tekniken. Det är det. En av det andra det är att har vi gett personalen någon utbildning av mina digitala verktyg? Det har vi inte heller gjort, utan man introducerar som på alla arbetsplatser nya IT-system hela tiden, kontinuerligt, det är så det ska vara. Men man ger minimal utbildning att kunna använda dem, vilket är något som man måste lista ut själv, vilket tar mycket kraft och energi. Och det tredje är att det som har hänt, det är just baksidan utav digitaliseringen, och det som vi varnar för nu, det har ju redan hänt inom offentlig sektor, det vill säga att man digitaliserar och så ser man, ja, nu kan vi använda de här frigjorda resurserna till att göra oss av med alla administratörer, till exempel läkarsekreterare. Så det blir jättemycket tid över, för det här kan läkarna göra själva. Och så får de sitta och ägna sig åt IT-systemen istället för att träffa patienter. Så vi får inte tro att vi liksom kan rationalisera bort servicepersonal, administrativ personal, stödpersonal när vi nu digitaliserar och automatiserar. Utan kanske är så att vi behöver snarare öka den här typen av kategorier ännu mer. Mm. Och som man säger, med annat innehåll kanske då i själva arbetsuppgiften. Jag menar, det som har hänt nu, det är ju att vi har gått ifrån att ha professioner som sköter dokumentation och registrering och så vidare, och så har vi liksom lagt över det här på lekmän, och det vet vi från alla andra sammanhang att det blir inte bra, men här så tror vi att det kommer att bli så guld och gröna skogar, och det är ett stort misstag. Nej, jag bara tänkte på, jag reflekterar när vi börjar komma in på arbetstidsförkortning och så vidare, men då tänkte jag på att det är ju det som ni också mycket riktigt har påpekat, att tekniken har bjudit oss på tid. Det är det som tekniken har gjort. Och tittar vi från 1920-talet och framåt, så arbetade vi ungefär 14% av vår livstid. Om vi tittar idag så arbetar vi bara 8% av vår livstid när man mäter. Så det är klart att det går hand i hand, att vi växlar ju ut vårt välstånd med mer semestrar och pensioner och allt vad vi har ju köpt tid hela tiden. Mm. Så att det är klart att det men inte tillräckligt. Uppenbarligen kanske inte då, men jag menar, 4 dagars veckan var ju faktiskt, nu skulle det inte handla om arbetstidsförkortning i det här seminariet, nu bara blev det så, men det är ändå spännande att World Economic Forum valde att från Davos här om veckan ändå rapportera om de mest spännande tankarna. Det här är ingen ny tanke i sig, men det är just det att vi kanske ändå var redo, sa man då, de var ju några filosofer, att vi kanske äntligen är dags att växla om till 4 dagars veckan. Och sen drog man då paralleller med Henry Ford som växlade ner från 60 timmars arbetsvecka till 40 timmars arbetsvecka och såg att sina medarbetare blir mer effektiva och produktiva under tiden och så vidare. Så jag vet, det här är ju en
Det här är en diskussion som har funnits väldigt länge. Absolut. Men jag tror att det inte finns, och det är väl det som blir mitt svar, det är att det inte finns en lösning för alla förstås. Nej. Utan att vi måste prova vad som funkar i olika verksamheter. Och att vi faktiskt vågar prova. Och att vi inte tror att det finns ett allövergripande system som ska komma från himlen, från någon myndighet, som ska tala om liksom hur vi ska genomföra det, eller knappa in på det här IT-systemet som det oftast comes down to, utan det är faktiskt innovationen, den är lokal, den är regional, den är här och nu, den är i mitt arbetslag, vi kan, vi vet, vi har lösning, vi sitter faktiskt på lösningarna, och sen så den kommer underifrån den här gången, och det är väl det som vi måste vänja oss vid, den tanken. Mm. Bra. Vi vet att i lokalen här och bakom framför skärmarna som följer upp live finns gott om åsikter, massa erfarenhet och kunskap och klokskap i de här frågorna. Så att vi tänkte att ni får prata lite med varandra kring det här nu också. Och vi gör det genom att öppna upp med en, ni vet, alla konferensers favoritverktyg, menti.com. Så ta fram era mobiler, gå in på menti.com och slå in koden 16487. 16487. Ska vi se om jag hittar den där. Så har vi ställt ett par frågor där som jag hoppas syns på skärmen nu. Den första frågan vi ställer, borde politiken prioritera arbetstidsförkortning? Och så kan vi se här att man har alternativet ja, nej, fler behöver jobba mer, eller låt parterna lösa det. Just nu har vi en kraftig övervikt för ja för ett hållbarare arbetsliv. Och man inser, den som är statistiker, att även svaret låt parterna lösa det kan ju leda till den här effekten naturligtvis i slutändan. Nu har nästan 40 av er svarat på det där. Nu har vi en bild som ni kan ha med då. Ja för ett hållbarare arbetsliv. Vi har ett par puritaner i lokalen också. Fler behöver jobba mer. Skönt att den kategorin är representerad fortfarande. Vi har också ställt nästa fråga som ni kan trycka fram till. Feministisk digitalisering får mig att tänka på. Medinflytande. Fembot, äntligen, skriver någon. Flum, skriver någon annan. Framtid. Någon som passar på att marknadsföra sig också. Mitt inte på. Södertörns universitet. Passade på att vi får kanske möjlighet. Det var ju innovativt. Ja. 5 poäng för det. Men det är mycket jämlikhet, nödvändigt och framtid. Och en del bedömning av det klokt och rättvist och så vidare. Ni kan fortsätta och knappa in där. Girl power har någon skrivit. Det passar ju bra. Smart på riktigt. För den som vill finns det nu möjlighet att svara på den sista frågan. Om 10 år är den här stressklyftan som Ann-Therese i början utifrån rapporten pekade på nu ökar mellan män och kvinnor. Om 10 år är den större, mindre eller oförändrad? Viss optimism kan skönjas i lokalen. Bra. Då det 20, nu 22 på mindre och 12 på större och 12 på oförändrad. Om vi gör så nu utifrån dels det samtal som ni har lyssnat på, den rapport ni har suttit och bläddrat i, era egen erfarenheter och klokskap och kunskap om detta, och också med de här tre frågorna, tar och pratar med bänkgrannarna, bordsgrannarna en liten stund. Borde vi prioritera arbetstidsförkortning? Är det dags att den frågan lyfts på allvar politiskt? Det här med feministisk digitalisering, vad innebär det? Hur skulle en sån kunna se ut? Och det sista, framtidsperspektivet, större eller mindre glapp. Ta ett par minuter med de som sitter närmast er och utifrån vad ni tycker så fångar vi upp en del frågor sen, kommentarer. Varsågoda.
Hej, Mats Gunnarsson, regionpolitiker i Örebro län för Miljöpartiet. Jag tycker det är jättespännande och intressant diskussion, men jag tycker ni har tappat bort lite grann med delat land. Alltså landsbygden kontra det urbana. Vi ser det här med attraktivitet. Alltså det dyker upp nya jobb eller arbeten förändras. Men de nya jobben dyker inte upp ute i terrängen. Alltså vårt län, vi har en stor stad, får man säga det här, i Stockholm. Det får man. Och sen har vi en massa små kommuner runt omkring. Och det är ju tillväxten sker ju på ett ställe. Och sen de andra har jätteutmaningar hela tiden. Ja. Och det där, ja, den biten, jättebra, är viktig att få med sig på något vis. Vi ska tänka på Lindesberg också. Varsågod. Tack. Lars Sjöström heter jag. Jag representerar mig själv bland annat. Jag har tre stycken reflektioner. Den första är, jag vet inte om det var svära i kyrkan eller inte, men vi talar väldigt lite om vår förmåga att organisera oss själva. Alltså hur får jag min egen vardag att fungera så bra som möjligt? Det tror jag är också ett område som påverkar det här med stress eller inte. Ann kan kommentera det senare. Ja. Och sen hade du två till. Den andra reflektionen är, jag är inte riktigt överens med Gabriel om att vården har digitaliserats på ett bra sätt. Jag har, och det kanske inte var det du sa heller, men jag har egen erfarenhet av lite olika akutmottagningar i Stockholmsområdet den senaste tiden. Och jag kan ju se att de digitala möjligheterna har inte tagits tillvara i den utsträckning som de skulle kunna. Det var ett slags understatement, tror jag. Ja, mm. Och den tredje, det har med rubriken att göra, delat land eller inte. Har ni någon reflektion kring det som händer inom arbetsmarknadspolitiken just nu? Tack, vi tar med oss dem och sen en röst till här. Hej, Annika Herrenström heter jag, arbetslivsforskare. Jätteintressant, men jag tycker det finns, för att det här ska kunna gå att använda den här kunskapen, så saknar jag en parameter, och det är bransch. Alltså hade ni tagit fram den här statistiken för detaljhandeln, för hälso- och sjukvården, för skolan, för processindustrierna, så hade produktionstekniker, ägare, styrelser, företagshälsovård kunnat använda kunskapen. Nu ska vi översätta från kön till, och så har vi en könssegregerad arbetsmarknad. Så att det är tips för fortsatt. Det skulle bli mycket mer kraft. Så gör man när man tar fram statistik för EU. Då tittar man på bransch snarare än kön. För det går omvägen. Det är andra som äger frågan. Det är de som äger och organiserar jobben och utvecklar teknik för olika branscher. De skulle få mycket mer glädje av om ni gör i fortsättningen så. Bra, tack. Ytterligare någon kommentar? Här borta. Ta den du, Stickan, du är mer känd än jag. Vi hade ett grupparbete. Sigmund Ljunggren heter jag. Mitt ingångsvärde det här var det här med landsbygd. Och jag hatar landsbygd för det förstörde min uppväxt. Och då tänkte jag koppla detta till digitalisering. Och man brukar ju säga att det här är då räddningen för att vi ska kunna flytta ut på landet. Och egentligen blev det tvärtom. Och vi ser ju här i statistiken som ni har att det finns en sån misstanke, va? Att ju mer man är digitaliserad desto mer längtar man in till stan. Men det jag tänkte fråga om egentligen, det är en reflektion vi gjorde. Var det 70% av alla journaler var översätts? Dubbeldokumentation inom vården. Ja, dubbeldokumentation. Ja, och det är ett område där politikerna kan bestämma. Och när vi har suttit och lyssnat på er här, då tycker alla här att politikerna måste försöka se till så att det blir bättre i arbetslivet, inte parterna. Hur får gå det ihop? Mm. Bra, det känns som en bra passning också med tanke på vad vi är och vad vi pratar om. Nu har vi fått med oss ett par perspektiv. Stadland lite tydligare, bransch, självorganiseringen och den politiska inblandningen. Vill du börja, Andreas, med det här med branschperspektivet? Är det möjligt att göra just den här undersökningen eller är det någonting som vi kan ta till oss framöver? Ja, men det var väl jättebra, absolut. Och nu har vi valt att lyfta ut vissa delar ur den här och vi tar med oss det till nästa gång, att vi ska lyfta fram det tydligare. För det är självklart så är det meningen att fler ska lära och inspireras av det material vi väljer att plocka fram. Så jag tar med mig. Tack så mycket. Det här att allt händer i storstan och väldigt mycket mindre ute på landsbygden då. Vad är era kommentarer till det perspektivet utifrån rubrik på seminarium och rapport? Gabriel? Ja, men så är det ju och jag menar, jag tror att jag kommer själv ifrån en jätteliten by som heter Riddarhyttan i Bergslagen och är med liksom 400 invånare, så att jag, och som Stigbjörn, får känna på konsekvenserna.
Men vi kan börja tävla i det också. Ja, visst. Men jag menar, det är klart att, men jag vet inte hur man ska lösa det problemet. Det är för att vi har provat, liksom, vi har pratat om digitalisering, vi har pratat om bättre kommunikation. Det är väl fortfarande en del av svaret. Vi har pratat om bättre service. Och alla de här tre faktorerna tror jag är viktiga, och de är liksom bara delvis adresserade utav politiken. Så att, men vad man ska göra utöver det, det vet inte jag, och det verkar inte många andra veta heller. Om du jämför, du bor i Stockholm nu, ja, och Riddarhyttan, var har det hänt mest och på vilket sätt de senaste 10 åren? Riddarhyttan jämfört med när du växte upp? Ja, det beror ju på vad man säger, det är för att i Riddarhyttan har ju befolkningen minskat, och det har påverkat samhället. Det är ju kanske större mer proportionellt än vad det har påverkat Stockholm, att Stockholm har vuxit och digitaliserats. Men det är klart att på det stora hela så är det ju här det händer. Ja. Och det är därför folk söker sig till de större städerna. Den här frågan, den sista nu då, politikernas förmåga att lösa saker med en taskig digitalisering, politiskt styrd. Är det inte parterna som ska greja det här av digitaliseringen? Nej, det tror jag inte att det är. De ska naturligtvis vara en del av lösningen, men inte enbart. Och där vill jag faktiskt säga att det jag var inne på tidigare var att, ja, men vården har digitaliserats i stor utsträckning, men precis det som du sa, man har inte tagit tillvara på möjligheterna fullt ut, man har inte sett till att de här systemen till exempel kommunicerar med varandra. Men när man tog beslut, alltså när man började digitalisering med journaler, vi har liksom 100% av våra journaler digitaliserade, då var det politiska beslut som låg till grund. Sen abdikerade politiken och tänkte att, ja, men det här kommer att sköta sig självt. Och nu sen några år tillbaka så har politiken klivit in igen och sagt att, ja, men vi måste ha en politisk styrning för att det här ska hända och för att det ska bli bättre. Så att jag vill inte hävda att det är liksom politiska beslut som ligger bakom misslyckan, utan det är frånvaron av politik som ligger bakom att vi inte har kunnat ta tillvara på möjligheterna. Right. Ann, det behöver inte du kommentera. Däremot fick vi en fråga om självorganisering. Och vi hade ett seminarium här där du medverkade för drygt ett år sedan kring en pågående intressant forskning som handlar om just hur vi själva hanterar och får vår digitaliserade tillvaro att lösa sig. Kan du bara kort nämna, vad går den forskningen ut på och vad är det ni tittar på? Man kan ju organisera sig själv på många olika sätt, men i den forskningen tittar vi på relationen mellan arbete och övrigt liv. De här två storheterna som på något vis måste fungera. Och då ser vi att när det gäller det här, nu pratar jag bara om hur man liksom hanterar både det gränslösa familjelivet och det då gränslösa arbetslivet, eller huruvida man sätter gränser och så vidare. Och där, det finns massa olika sätt, vi identifierar 7 strategier att hantera det här. De finns i rapporten också. Ja, och där kan man tillägga att det är en hög grad av självorganisering. För de flesta individerna upplever inte att de får något stöd av organisationen och förutsättningar att veta hur man ska hantera det här. Så därför har 7 olika liksom, strategier då vuxit fram. Och de här är väldigt individuella, och de förefaller i väldigt hög utsträckning för ett resultat av hur individer, för att de både vill, kanske för att de måste, eller en kombination av att de vill och måste, ska hantera det här på olika sätt. Och det intressanta i den här kråksvängen, det är just det att de är självorganiserade. Det finns ofta väldigt lite kunskap på arbetsplatsen om vilken om man vill separera, om man vill integrera eller hur man nu vill göra. Och det är sällan uttalat. Och ser du ett problem i det? Borde vi ha bestämt oss för hur vi gör? Det är väl, alltså, det intressanta här är ju det är flera intressanta saker, men dels är ju den här strategin man då har anammat, är det ett resultat av att man vill eller för att man måste, för att omständigheterna kräver det? Det är ju liksom en sak. Och är det för att man måste, för att hög arbetsbelastning och sådana saker, då kan det ju vara ett problem. Och sen är det ju också för att själv organisera sig själv, eller för att kunna organisera sig själv, så måste man ju på något vis ha de resurser som krävs för att kunna göra det. För att självorganisering idag, nu blir jag lite pessimistkonsult, det har ju liksom lett till ofta en intensifiering och en individualisering av problem. Förra gången du var här och ni presenterade den här forskningen om var går gränsen, så pratade vi inte ur ett jämställdhetsperspektiv eller ett feministiskt perspektiv. Men skulle du säga att det faller på oss själva att fixa det, drabbar kvinnor och kvinnors stress och oro för stress mer än oss män? Det är som
bland annat du var inne på att alltså vi vet att den här könsarbetsdelningen då är, inte är helt jämlik, men vi kan ju också se att det här sker ju förändringar att i synnerhet när det gäller barnen så är män mer delaktiga än vad de har varit tidigare, så att där blir liksom stressen mer jämlik. Mm. Men samtidigt ja, finns det en befintlig struktur? Jag tänker om man har en ojämlik fördelning så det är lättare att reproducera den även om ny teknik tillkommer än att förändra. Det spelar liksom, det är det som är lite lurigt här, så att själva organisering, ja, det är bra, men då måste man ha de resurser som krävs för att kunna... Ja, avslutningsvis kort bara. Förra gången när vi presenterade den här forskningen så var ni också på väg in i fas 2. Och jag vet att ni nu precis har börjat fråga inte bara de som använder tekniken utan också de runt omkring, nämligen familjerna. Mm. Du hade sådana intervjuer igår. Vad slås du av när du också intervjuar barn till mobilanvändare? Ja, nej, men det är väldigt intressant. Det håller ju på att hända någonting i samhället. Det sätt vi relaterar till varandra som människor, både i familj och på arbetsplatserna. Det här sker ju här och nu. Och man märker att det här med självorganisering är ju väldigt så. Folk försöker gripa efter hur ska vi hantera det här. Och när barnen konstaterar att ja, men pappan sitter på toaletten och spelar spel på telefonen. Och det är jättebra, för då får vi låna iPaden. Och liksom att det sker en förhandling om tekniken hela tiden. Och det finns en massa andra roliga exempel som jag inte... Nej. Ska ta upp här, men du får läsa om det i kommande forskning. Ja, vad bra. Gabriel, du ska få ett ordet också, Andreas, men Gabriel, du viftar det här medan Ann pratar där. Nej, men jag vill bara understryka det här att det är klart att individen har ett eget ansvar för att organisera sitt liv och så vidare, men som Ann var inne på så blir det ju lätt en individualisering av problemet, och då kan man ju se hur män och kvinnor har hantera det här. Ja, män har skaffat sig en fru och sen har man liksom organiserat sitt liv. Och frun då har gått ner i arbetstid, för då har hon tid att sköta om både hem, barn och man. Så att jag menar, och det är ju det som är det stora problemet, och det är ju där man måste göra någonting åt. Där hade vi 20 sekunder som passar bra den här veckan. Nej, men den är... Vi män har organiserat sig genom att skaffa oss en fru. Det är nästan en sån här bumper sticker. Ja. Nej, men bra Gabriel, jag ska inte raljera eller skratta bort det här. Det var en jätteviktig poäng. Andreas, vad vill du komma in med i det här perspektivet? Ja, i den här, jag står ju fortfarande och tänker att vi måste in fler kvinnor i innovationsarbetet. Jag vidhåller det fortfarande. Det andra är väl, som jag också vill att vi tar med oss härifrån, det är att innovationen kommer liksom inte ovanifrån utan den kommer underifrån den här gången. Att vi ska liksom inte sitta och vänta på reformer utan våga liksom bryta normer redan nu. Då. Så det är väl det. Och sen så tänker jag så här rent... lite filosofisk diskussion som vi har haft av och till under åren, som vi också, apropå det här med förkortad arbetstid och så vidare, det är väl det att vi har ju en tendens också att mäta hur vi mår. Nu kommer jag in på ett litet annat spår. Ja, ja, ja. Men vi inspireras av det som händer i omvärlden, så såg jag bland annat nu här om bara för några dagar sedan, Nya Zeeland gick ut med sin nya premiärminister som sa att alltså Nya Zeeland, om man tittar rent objektivt på det, har liksom 3% tillväxt per år, fantastiskt, 3,9% arbetslöshet, jättelåg, jättebra. Rent objektivt, BNP-mässigt, på räls. Men de har fortfarande, de har en av världens högsta självmordssiffror och man har en oförsvarligt hög andel hemlösa. Så man mår ju inte bra. Det vill säga, vi mäter det som går att mäta. Ja, jo, dels det. Men också så här, hur mäter man då liksom hur vi mår? Och då är premiärministern så innovativt då, infört det här sättet att mäta liksom välmående istället. Och komplettera det till ett BNP. Då, Butan har väl gjort det länge. De har ju brutto national lycka som ett mått. Mm. Jag tror att vi behöver fler sätt att mäta. Ja. Och jag vet att Sverige ska ha infört något liknande 2014. Men sen dess har jag vare sig hört eller sett något av det. Så jag tror att vi kanske behöver kommunicera lite mer och förstå de politiska reformer som sjösätts, men också de initiativ som tar från arbetsmarknadsparter, att liksom ha det rastret. Liksom. Är det här tillräckligt långsiktigt? Kommer det här påverka hur vi mår och står och går? Så att jag tycker att det finns ju en del innovativa saker som händer i vår omvärld, och vi måste våga. Det är många som, när vi tog upp där 4 dagars arbetsveckan och så vidare, eller den förslag som kom från tidigare regeringen, det här med utvecklingsledighet under ett år, etc. När vi kommer lite så här förslag utanför våran fyrkant, då blir vi liksom direkt att
vi ska liksom, hur ska det gå? Hur ska det gå? Det går väl inte. Så här brukar vi aldrig göra. Vi så måste, mer öppen. Jag tror att vi måste våga tänka lite nytt och prova oss fram mer. Bra, då är ju jättebra. Ett öppet perspektiv, ta in mer från omvärlden, nya sätt att mäta. Då tar vi sista slutkommentarer från Gabriel och Ann. Varsågoda. Ja, nej, men jag kan bara understryka det som jag inledde med att säga, att vi måste behålla fokus på den växande ojämlikheten i samhället. På det här området likväl som andra. Och det här pekas ju ut av sådana icke-socialistiska organisationer som OECD och Världsbanken och så vidare också. Så jag menar, det borde vara ganska allmängiltigt vid det här laget att säga. Men tyvärr så går ju som sagt utvecklingen åt fel håll, inte bara i Sverige utan många andra länder. Och vänder vi inte det här, då kommer vi ha enorma problem, inte bara i arbetslivet utan i samhället i stort, med växande kriminalitet, klyftor generellt och så vidare. Ann, sista slutordet. Ja, jag håller med om det här med stad och land, att det kom bort lite. Och det, så jag tänker att försöka återknyta till det. Och det visar också de här OECD-rapporterna och så vidare, att det råder regionala ojämlikheter mellan stad och land. Och jag tänker, och kopplar man nu, det här är bara vild spekulation, men om man tittar i er rapport här, vad man oroar sig för klimat och de här andra frågorna, då tänker jag att vi vet ju inte riktigt, vi har varit väldigt dåliga på att förutsäga hur det ska bli i framtiden. Och ibland kan jag tänka att de här andra mer demokratiska farorna i samhället kanske faktiskt kan påverka att stad och land kan gå liksom lite mer hand i hand, som faktiskt Gunnar Aronsson etablerade begreppet. Och jag tycker det är bra. Så man kanske ska också då, nu när det är inne och säger att vi ska ha liksom en feministisk digitalisering eller teknikutveckling, att vi kanske också ska ha en feministisk landsbygdspolitik. För så som boendes på landet så kan man ibland, alltså det är faktiskt problematiskt, det måste jag säga. Och det visar ju även forskning och rapporter. Så jag tror att den frågan får man kanske ska liksom upprepa den ibland. För att det är också att tänka utanför boxen, faktiskt. Och Thomas More skrev en bok på 1516 tror jag var, om Utopia. Och han konstaterar, han var halshuggen, men det är ju helt annat. Men innan han förlorar skallen... Så går det när man tänker utanför boxen. Ja, eller hur? Han var otrogen med någon härskares fru. All right. Men det är inte det jag ska prata om nu. Utan han skrev faktiskt så här, att inget, alla människor ska liksom bo... Dels ska man ha massa olika yrken så man får erfarenheter av olika yrken. Men sen ska man också bo på landsbygd och i stad för att man måste liksom få en erfarenhet av de här världarna och funktionerna för det totala samhällsbygget. Och att ingen stad skulle vara större än, jag kommer inte ihåg om det var 60 eller 70 000. Men det här är ju en väldigt intressant tanke. Och den snubben tänkte jag utanför boxen. Så att jag tänker att vi måste också komma ihåg den frågan faktiskt. Bra, vi tar det som slutord. Vi tackar alla som har kommit hit och panelen med en varm applåd för ett givande samtal. Jag ska också tacka av Ann och Gabriel med varsin klassisk Futurion-robot-sparbössa. Eftersom vi ännu inte har lämnat det kontantlösa samhället. Eftersom vi alla blir preppers nu. Ja, exakt. Nu är det den minskade sårbarheten som gäller. Så där kan ni lägga alla era 10 kronor och 1 kronor som kommer vara räddningen framöver. Jättekul att ni kom. Nästa lite större publika event som vi från Futuren gör är 24 april. Då ska vi titta på det här med hur vi organiserar oss. Vi bjuder in till ett hackinarium. Vi är lite osäkra på vad det är egentligen. Men vi provar, vi prototypar och lovar att det blir bra. Det kommer handla om hashtags, influencers och medlemsmöten och allt däremellan. Varmt välkomna tillbaka. Tack för att ni kom idag.